Och kolla, här kan jag nog ha, har jag tur här vet du, då kan jag få typ 3 stycken med en jävla surprise attack. Surprise attack. Ja, jag missar allihopa. Hoppa attack. Nej, varför missar jag? För att jag har inte sikte på honom. Hoppa attack. Nej, men hur missar jag där då? Hoppa attack. Jag missar varenda jävla slag. Undrar om det är bra eller dåligt att varenda fight använda alla pottor.